Stureplan är en stor plats i Stockholm. Stockholm är viktigt för mig överhuvudtaget. Jag är född där i förorten. Alla de här platserna är viktiga. Odenplan, Stureplan, Slussen, allting. Det är nav. Man får inte röra dem. När du börjar hugga i dem, då hugger du sönder stan. Då handlar det om körscheman och stålar istället för konst och natur. Och människan är framförallt natur, men vi har också konst i kroppen och kultur. Och vi måste skydda det här alltså. Det är för fan våran skyldighet för fan. Jag tycker det är helt fruktansvärt. Och jag som individ tycker det är ett helvete. Men jag tror för stockholmarna och för hela framtiden, kanske för Europa och sånt. Det är vansinne alltså. Jag tror inte jag kan göra så mycket som individ egentligen, som människa eller konstnär, för att konsten har med något annat att göra än politiken. Den kan absolut vara politisk, konsten, om man känner för det, men den är större än politiken och tjafset egentligen. Va? Men det som man verkligen kan göra som individ, det är att skriva på lister, påverka politiken så att det kanske finns ett spett i alla fall som håller emot lite. Och jag tänker definitivt skriva på det här. Och det ska vi sprida. Och det heter stoppastureplanerna.se. Stoppastureplanerna.se.